41-31, ett A4-papper har mått en 210 mm. Så har vi 210 mm gånger 297 mm. Och vikten är 80 gram per kvadratmeter. Hur mycket väger ett A4-papper? Så vi måste väl räkna först den här. Antingen ni omvandlar den här redan i meter. Så 210 millimeter. Om vi omvandlar den till. Vi vet att det är 1000 millimeter är en meter. Alltså vi pratar om meter där nu. Så har vi i 1000. 1, 2, 3. 0,21. Det vill säga 297 millimeter. Blir 0,297 meter där. Så arean är 0,21 meter multiplicerar 0,297 meter. Så får vi 0,21 multiplicerar 0,297. Så får vi här nu då 0,062 37 kvadratmeter. Så hur mycket väger? Har vi 80 gram per kvadratmeter. Multiplicera med 0, beteckningen som jag använder ofta. Men det är inte i Sverige. 0,062 37 kvadratmeter. Så blir det där nu då. Multiplicera med 90, nej, inte 90, 80. Så får jag 4,9896 gram. Vill jag den i milligram. Så multiplicera med 1000. Så får jag 4,989,6 milligram. Så ungefär 5 gram då, eller 5000 milligram.